Det som jag upplever utskiljer Atomize från konkurrenterna är just den personliga kontakten som jag får med min kontaktperson. Och hur snabba ni är på att göra justeringar. Mitt namn är Sofia och jag är marknadschef för Sverige och Norge här hos Atomize. Jag hjälper verksamheter med att skalera över länders gränser till resten av Skandinavien. Genom vårt samarbete med Gorilla Sport Sverige nådde vi i slutningen av sista år en stigning på över 200% av omsättningen och en stigning på 280% av ROAS på Facebook och Instagram. Det har varit ett väldigt bra och nära samarbete och vi har kommit upp och fått in en väldigt bra ROAS. Gorilla Sport är en verksamhet som har en mission. Att tillbyde professionellt sports- och träningsutstyr som alla har råd till, med fokus på kvalitet och hållbarhet. Vi startade samarbetet med den skandinaviska delen av verksamheten i sommaren 2020. Det ger en känsla av att jag kan få ställa krav eller ställa frågor utan att jag får den här känslan av att jag tar er dyrbara tid. Och det är väldigt skönt att bara kunna slänga sig med frågor som jag kommer på utan att behöva fundera. Är det okej? Okay? Ska jag samla på mig flera stycken innan jag skickar iväg det eller så? Så det har varit väldigt bra. Och sen är jag väldigt nöjd igen med resultatet. Gorilla Sports upplevde verkligen goda resultat på deras webbshop under första lockdown. Vår ambition har varit att vidhålla den succé efter att samfundet öppnade upp igen. För att det kunde lyckas har vi skräddarsydd deras annonser ut från målgrupper och kampanjeuppsättning i 2021. Det har varit en balans mellan fokus på marknadsföring av utvalda produkter och överordnad branding. Med Gorilla Sports annonser har vi haft fokus på content som hurtigt skapar blickfang, framhäver produktet och på unique selling propositions. Och det har varit en jättestor succé. Jag skulle kunna rekommendera er just för att jag är väldigt nöjd med den hjälpen jag får och den personliga kontakten och resultatet när vi tittar på siffrorna också. Så att det är lätt gjort.